hela sommaren har de trott att de ska få slippa undan och prata om det här. Det har de inte sluppit undan. Debatten har varit levande. Debatten är levande. Vi pratar fortfarande om att det är oacceptabelt att riksdagsledamöterna monterar ner demokratin och inför en avlyssning av vår mejl, vårt surfande och vårt telefonsamtal. Hörs jag bra? Okej, vad bra. Jag satt hemma, kollade på tv när jag läste att de hade röstat igen här, så jag på text-tv. Och det gick som en kall våg genom kroppen på mig. Jag tänkte, kan det här vara sant? I Sverige, i västvärlden? Kan det här ha hänt oss? Det är inte rätt i USA. Det var inte rätt i DDR och det är fan inte rätt i Sverige heller. Vi har rätt till fri kommunikation. Vi är fria medborgare. Ett demokratiskt land. Vi ska inte behöva ta sån här skit. Tack så mycket. Stoppa FRA! Stoppa FRA! Stoppa FRA! Stoppa FRA! Stoppa FRA! Frågan i flera år har tyckt att det har gått ganska trögt, måste jag säga, men efter att vi har fått en lyssnande regering som har blivit en avlyssnande regering. Nej, men alltså, jag tror ju inte egentligen så mycket på det här integritet liksom, som begrepp. Jag vet inte riktigt vad det betyder, och det blir ju alltså, det traditionella politikens sätt att snacka om så här, övervakningsfrågor och liksom, traditionella mediernas sätt att snacka om det är ju verkligen så här. Nu ska vi väga integritet mot säkerhet, och så tycker några att man ska liksom, ja, det kanske är ganska viktigt med säkerhet men mycket viktigt med integritet, och så tycker andra att det är ganska viktigt med integritet och mycket viktigt med säkerhet, bla bla, så. Men det blir helt fel att ta den här FRA-frågan på det sättet liksom. Alltså jag tycker det är ju kanske rimligt om man snackar om så här, kameraövervakning av offentliga platser och så, för där finns det ju, där är det ju liksom tusentals kameror som antingen är på eller inte på liksom. Då kan man ju i det stora hela kanske hitta någon slags avvägning. Men FRA-frågan, finns det inte någon slags kompromiss eller avvägning i kärnfrågan? Utan det är ju liksom så här, antingen kopplas kablarna in eller kopplas de inte in. Om de kopplas in så kopieras all information som passerar Sveriges gränser liksom. Och sen filtreras den på något sätt. Och sen kan man ha massa tilläggsregler om hur den ska filtreras och vad de ska tvingas blunda för och sådär. Men det är ju liksom, då är de ändå inkopplade. Så kärnfrågan är liksom binär. Det är liksom ett eller noll. Det är antingen massavlyssning eller inte massavlyssning. Det jag skrev i den här artikeln i Svenska Dagbladet är väl lite att jag tycker att den förståelsen har vuxit fram nu på senare år, att vissa så här frågor om hur man ska reglera nätet är faktiskt liksom till sin natur binära. Jag tror att så här hela FRA-debatten som var 30 år har varit någon slags så här kollektiv lägoprocess där väldigt många nya människor har liksom börjat tänka i de termerna. Att det, liksom man kan inte liksom bara som politikerna gör alltid bara prata om digital kommunikation med metaforer liksom, så här. Det är ju jävligt typiskt sätt att bortförklara liksom, att man säger nej, men vi ska inte så här öppna brev, vi ska inte titta inne i kommunikationen, vi ska bara titta på adresserna eller någonting. Men hallå, det finns ingen så här, kuvertets insida och utsida finns inte i en digital kabel liksom. Det finns liksom, antingen läser man av informationen eller inte. Så det försökte jag på något sätt få fram. Men I have all the media.